Varmt välkommen till veckans aktiesvep med mig Nils Brobacke och min kollega Kristoffer Berge. Vi båda analytiker är på CMC Markets. Hos oss på CMC så kan ni handla aktier i fler än 20 marknader runt om i världen. Det är lika enkelt att blanka som att köpa, och när man handlar utländska aktier så växlar man endast vinst- eller förlustdelen. Handla med eller utan hävstång, alltså flexibla positionsstorlekar, allt via vår prisbelönta handelsplattform. Ja, kikar vi på veckografen här i ABB som har trendat riktigt fint sedan början av 2016. Och vi fick för några veckor sedan så fick vi ett allvarligt test, eller om man ska uttrycka det, av den här långa, långa trendlinjen. Vi ser att vi var ner och petade, vi testade tidigare topp här runt en 200 som också var tidigare bottnar i den här konsolideringen. Men sen fick vi faktiskt till en stängning ovanför den här trendlinjen, vilket var väldigt viktigt, och sen så har vi letat oss vidare. Får vi en rekyl nu så kommer jag hålla koll på 211-nivån. Det så är det tidigare toppar som vi tog ut då för några veckor sedan, och det är även i dagsläget då den långa, långa trendlinjen som blir då viktigt för köpare att det håller emot. Skulle vi ta oss förbi den, då blir nästa viktiga nivå för mig 200. Faller vi igenom där, då ser det väldigt mycket mörkare ut. Men det är de två jag håller koll på nedsidan. På uppsidan så ja, är det bara att låta den trenda vidare om så skulle vara. Tittar vi på AstraZeneca i veckografen och vi ser att vi har kommit upp till intressanta nivåer enligt teknisk analys. Vi har en nedåtgående trendlinje som möter upp från topparna 2015 och 2016. Vi har kikat på Astra flertalet gånger här under våren, och framförallt blev vi intresserade när den stängde över 5,30 som var en viktig signifikant nivå. Vi kom upp över den mindre nedåtgående trendlinjen, har testat den här trendlinjen på rätt sida för köpare ett flertal veckor, och i förra veckan kom det in positiv information som triggade igång den här rörelsen upp, och vi i princip tog ut den nivån kring 610 kronor som jag har pratat om tidigare. Vi har lite mer utrymme där. 609 var vi som högst uppe på. Då. Tycker jag börjar säga att vi köpte ut en teknisk analys som säljer och försvarar de här nivåerna. Ser det intressant ut för en potentiell resa neråt. I första hand mot trendlinje kring 550 kronor lite drygt. Ska vi se, nej, 560 blir det. Skulle vi bryta här ända ner till 500 finns det ett scenario som kan spela ut då. Skulle vi byta 610 för att ta som styrka enligt teknisk analys, och då kan vi söka oss upp mot topparna och även bryta där då. Ta en större resa upp, men 610 bör agera motstånd. Vad sitter du och tittar på här? Ja, jag har väl inte så mycket att tillägga där egentligen. Det är väl 1620 toppen kanske där som vi hade mitten 2016, om vi nu tar ut om du tar den här toppen till höger där, ja, i sådana fall som är liksom första motståndsnivån, för det sålde av ordentligt när vi kom upp dit sist. Men i alla fall så håller jag med i allt du sa faktiskt. Då tittar vi på Ericsson, och vi kanske ska börja i veckografen och kika här, och vi ser att vi fortfarande har trevlig symmetri. Aktier vi har följt en längre tid, och vi har egentligen gått sidledes här under i princip hela våren då, med starten i februari-mars här. Nu börjar vi söka oss upp mot 60-nivån igen. Börjar bli intressant. Vi skulle behöva ta ut en lite konservativare lutande trendlinje tillsammans med ett horisontellt motstånd då. Men jag tycker det börjar se bra ut. Kommer vi över 60 kan det ta fart ordentligt. Just nu handlas vi en mindre kanal upp. Däremot skulle vi säga att vi är överköpta i The Marker. Så det kan vara bra att hålla koll på. I alla fall på dagsbasis då. Men det är väl 60 jag sitter och kollar på uppsidan, i första hand på nedsidan. Trendlinjen här kring lite drygt 58 skulle vi släppa där. Finns det ett scenario där vi ska och testa extrem trendlinjen uppåt då? Och då skulle det i så fall inte vara någonstans kring 56 behöver vi hålla ihop för köpare då. Skulle vi bryta där, då ser det snarare negativt ut. Men jag tycker det är så intressant att vi har börjat söka oss upp mot 60 igen här. Och vi ser att det är ju toppen av det här gapet som kom in i oktober också. Vi har lite mer uppsida innan vi har stängt i gapet på lite drygt 61-62 kronor där. Då har vi Lundin Petroleum här, och tittade ju på den i oljespecialet här för lite drygt, ja, vad var det, 5 maj tror jag att det kom ut.
Och vi ser att den här 100, lite drygt 160-nivån har spelat ut väl då. Den har hållit ihop här och vi handlas nu över första nedåtgående trendlinjen. Vi hade nämnt 170 som mål på uppsidan i första hand. Om vi även skulle ta oss förbi den så har vi ett gap att täcka lite längre upp kring 180 här, vilket passar bra ihop med trendlinjen. Tar vi ut även 180 ser det riktigt starkt ut och kan vi börja jobba oss upp mot toppar kring 200. Vi har sett att crude oilen har försvarat 50-nivån också, så det bör spä på uppgången här givet att det fortsätter att vara så bra. Så där kan det vara bra att hålla lite koll också. Skulle vi börja bryta ner här, då har vi ett scenario där vi ska testa den här trendlinjen igen då. Där blir det viktigt att vi håller ihop. Så det är de nivåerna jag kollar på. 180 på ner, uppsidan, 165 lite drygt här på nedsidan. Vad är det för nivå där? Ja, jag skulle bara vilja lägga till ett horisontellt stöd runt den. Vad kan det vara? 173 va? Sammanfaller ganska väl med en lite kortare trendlinjen där ungefär. Just det. De två kombinerat med varandra, det är faktiskt där vi uppetar just nu, blir viktigt att det håller emot för fortsatt positivt momentum. Tittar vi på Lundin Mining, dagsgrafen. Vi har varit ner och testade för några veckor sedan, långa trendlinjen, och börjat leta oss uppåt. Jobbar nu på den här negativa trendlinjen som blir väldigt intressant att se om vi kan etablera oss ovan. Tar vi oss förbi den så kommer jag hålla koll på 48, egentligen 48 till 50, det här området här som är nästa motståndsområde för mig. I det korta perspektivet vill vi gärna att den här lite brantare trendlinjen håller. Skulle du sälja på, blir det viktigt att den långa trendlinjen som vi har här, som vi testade för ett tag sedan, håller emot. Och framförallt att 42 botten håller. För vi vill inte göra en lägre botten nu om vi ska ha en trendvändning. Så det är de nivåerna jag kommer hålla lite extra koll på. Ja, men jag håller med där. Området just kring 45-44 blir ju klar skiljelinje här. Så att man vill ju se någon typ av utbryt kring den här mindre konsolideringen som har pågått i maj. Och en eventuell då bottenformation, alternativt toppformation då. MTG, dagsgrafen, har haft det tufft senaste tiden. Vi ser att vi föll ur den här lite längre trendlinjen här i slutet av april. Och en ordentlig avförsäljning. Och sen har det fortsatt ner egentligen. Nu är vi nere vid viktiga nivåer. Vi har varit ner och täckt det här lilla gapet här. Tidigare toppar som vi nu testar runt en 274. Vill vi gärna att den såklart håller emot. Skulle det falla på så blir det viktiga i första hand då den här negativa trendlinjen, vilken kombineras med viktiga utbrottsnivåer från tidigare rörelser där vi har de här ett flertal toppar då, runt en 263-259 ungefär. Så det området blir intressant. Vi har även långa medelvärdet som möter upp där. 200 dagars medelvärde. För tilltaget momentum, ja, då vill vi gärna se en liten bottenformation här och att vi då i första hand faktiskt kan ta ut den där negativa trendlinjen. Så den har lite att bevisa innan vi kan återgå till positivt momentum. 260 och om det skulle brytas 250 eventuellt då, men det området där börjar se riktigt intressant ut. Jag tycker inte att riktigt att det ser ut som att RSI har bottnat ur ännu. Nej. Den börjar ju, som sagt, det är tidigt att säga för att den håller på och petar här och slår upp och ner, men kan vi få en lite högre botten här i RSI samtidigt som vi får en bottenformation, ja, men då börjar det se lite intressant ut, men där är vi inte riktigt än. SCB, vi har börjat komma upp på riktigt intressanta nivåer. Vi gör just nu en dubbeltopp här från marstopparna. Vi sitter och kollar på nedåtgående trendlinje här som hittills i alla fall håller ihop. Håller den här nivån ihop för säljare så bör vi börja söka oss ner mot den här botten av den här konsolideringen kring 96, lite drygt 95 kronor då. Bryter vi 107 på uppsidan får vi ta som ett styrketecken. Då ska vi med stor sannolikhet upp och testa 110 som är tidigare toppar. Gör vi nytt high där, då är det ett ännu mer styrketecken i teknisk analys. Men tills dess får vi identifiera den här 107-nivån lite drygt då. Risk-rewarden ter sig bra på nedsidan om den nivån håller ihop för säljare. Tittar vi även på Tethys Oil som också var med i det här oljesvepet som vi spelade in den 5 maj. Och även den här aktien har kommit upp bra såklart tillsammans med sina branschkollegor och oljan. Tittar vi nu så ser vi att vi har brutit över den här viktiga trendlinjen och det har gett ytterligare fart uppåt här. Nu återstår att se om vi bara ska fortsätta upp i kanalen eller om vi ska ha en liten rekyl. Första trendlinjen bör möta upp här vid 74 lite drygt.
Vi har en konservativare lutning, vi tål egentligen en större rekyl och då skulle den kunna vara egentligen ända ner till lite drygt 70 då, där uppåtgående trendlinje möter upp då. Så här har vi en lite mer konservativ trendlinje att kika på. Så i första hand identifiera den här tajtare trendkanalen, skulle vi börja bryta den, titta på lite drygt 70 då. Tycker fortfarande att det ser starkt ut här. Har du några nivåer där som vi bör lägga märke till? Nej, den har ju gått väldigt kraftigt nu senaste tiden här. 10% lite drygt. Ja, så att de topparna från februari blir intressant att hålla koll på om vi nu passerar även dem. Det känns som att det kanske behöver en liten återhämtning. Jobba på ett kanaltak där som vi inte har passerat än. Så att, vi får se. Ja, då kikar vi på en aktie som inte har rosat marknaden direkt den senaste tiden. Fortsatt kraftiga avförsäljningar i Tobi. Handlas ner, vi gjorde ett litet försök att vända upp här, kom upp, testade den negativa trendlinjen och sen så har det bara sålt av igen och vi tog faktiskt ut den botten och sen så nu har vi handlat ner här vidare några dagar. Så att momentumet i den här aktien är ju absolut inte positivt i dagsläget. Nej. En första tendens till momentumförändring, ja det är väl om vi kan bryta ut den här lite så, lite brantare negativa trendlinjer, men det är egentligen det viktiga är ju att vi tar ut den här och etablerar oss över de lite kortare medelvärdena i första hand för att bryta den här negativa rörelsen som vi ser. Vi har en botten, om vi zoomar ut lite här långt bort där vi hade en kraftig vändning runt 40, men ja. Nej, den har lite att bevisa den här aktien, så kan man väl säga. Nej, men den var väl, jag tror att den var ansedd som köpvärd vid 60, köpvärd vid 50. Får vi se om det bromsar in här vid 40 då. Borde det vara ett kap nu. Ja, exakt. 40 borde ju vara riktigt billigt i så fall. Vi får se. Kikar vi på Qliro här, dagsgrafen. Intressant test av den negativa trendlinjen som vi bröt ut. Upp motstånd och så ner testar vi och sen så tog det fart igen. Så att, kan vi nu bara ta oss förbi de här två motståndsområdena runt en 1340 till 1370 så ser det faktiskt ganska spännande ut den här. Gillar den vändningen. Får vi en avförsäljning igen, motståndet håller emot, säljarna dominerar där, så blir ju nivån runt en 1230 viktig att den håller emot även vid ett nästa test. För fallerar vi där, då öppnar det upp sig för på nedsidan och då blir ju den här långa trendlinjen viktig. Vi har ju även ett gap där som vi ska kika närmare på då i sådana fall. Men i första hand den nivån runt 12.30 och på uppsidan 12.40 till 12.70 cirkus. Så där då, det var veckans aktiesvep. Frågor, funderingar, förslag på aktier att kika på. Tveka inte att höra av er till oss. Kristoffer, har du något att tillägga för dem? Nej, det kan ni skicka i sådana fall till kundservice@cmcmarkets.se. Nytt avsnitt av podden kommer ut på fredag. Stämmer. Det blir en spännande marknad i fokus, framförallt kanske för er som gillar just att välja ut spännande bolag. Vi intervjuar med två fondförvaltare, men det får ni lyssna på det avsnittet och se vad det handlar om. Säger vi så, lycka till med handeln, ha det gott. Hej då. Tack.